Hör du, knäppskalle. Ja. Hur tinar du upp det här? Korv, så jag dricker vattnet där. Känner ni den här blomman? Den hette Philodendron Cream Splash. En vita blad på den. Den här, kolla, kommer helt nytt där. Två nya. Det är jättemycket vitt på. Jag har haft plockat bort några stycken som sagt. Jag är med här nu. Plocka bort massor. Jag vill ha, det är bara en enda som du ser. Jag vill ha den lite större. Jag plockar bort den. Ska jag plantera om den här lite grann, tänkte jag. Jag kanske vill se hur det har blivit med de andra. Jag har haft det här kornet. Småblad alltså. Och märken tycker jag. Borde vara större blad. Ja, vi får se vad jag ska hämta. Vi får se. Jag har legat här i flera månader nu. Runt fan för att vara nog liksom. Och mycket vatten med det här. Shit, det är inte bra. Minns du de här eller? Det blir jättemycket mitt band där. Hoppas du ser det. Här kommer det ett nytt blad här. Lite kul. En, två, tre blad här då. Jävlar, det kommer två till här. Huh? Det var en som jag tog bort. Det kommer ett nytt blad här. Det är fan inte. Halvvit, halvgrön. Huh? Och så en till där då. Ja, så det vart 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 blad. 1, 2, 3, 4, ja precis, 2 nya blad vi fått. Det var något som var, tror jag. Ja. Så den här, jag vet inte vad det är för sort, men det är gröna och orangea blad. Jag tror också att de fyller den där. Det kan vara prins eller någonting, Red Prince eller vad det heter. Jag tror det var död, det var bara ett blad kvar. Jag tror det var kört. Stoppa ner den här i. Jag har inte vattnat den så mycket. Nu har den börjat växa, nu kommer fyra nya blad tycker jag. Okej, okay. Tack för det. Det trodde jag inte. Ja, ska se om det är rötter på här, det måste vara rötter på här. Det är inte mycket rötter alls. Men det får fan räcka nu. Jag har fan läggat det längre som helst. Passar de bara i där kanske då. Jag har mer rött på. Rötter på. Jag skickar med lite sånt här ändå. Det tror jag kan vara bra. Ja, där är en lång rot. Bra, bra. Och så vill jag lite fylla den här till sist. Det är roligare än att ha en hel lång pinne bara liksom. Om man säger så. Det kommer en till där ser jag. Okej. Gött. Jag ska plantera ner den då, i jorden, kanske dit. Ganska torr, och så massa så vita grejer i den här. Jag vet inte, jag har lärt mig att det har med en typ luftning att göra grejer. Att det inte ska packas ihop så mycket. Jag använder inte det själv, men det var det i den här krukan, så jag kanske ska fortsätta använda det då. Jag skulle packa mer också. Jorden också.
Det var inte så många i den då. Det var en ganska bra rot också. Kommer en ny där tror jag. Ser ut som det. Tar den på här sidan bara. Det är inte mycket buskigt i det här ändå. Lätt den innan. Sådär någonting. Så det här är liksom grenar åt alla håll, men det känns som att det händer inte så mycket. Och det kommer nya, absolut, men det är ändå samma bara. Ändå samma stam, eller vad man kan veta för. Svårt att packa den, det är så jävla mjuk. Jo. Jag packar lite då, det kan man få göra det med. Det är mer för fäste liksom. Ja, vad är det där då? Vi får se hur det ser ut sen. Tog inte hela vägen upp, kanske skulle ha gjort. Nu är det ju tomrum då. Alltså det är inte hela vägen upp. Till kanten. Den här krokan. Skitsvårt att packa det här nu, det är så jävla löst. Jord. Lätt in i allt. Så. Jag ser, jag gillar den här faktiskt. Den är cool. Kolla det här bladet. Där kommer två nya. Med halvvit och grönt. Lite udda. Det är inte många som har den här, tror jag. Jag har inte sett så många som säljer den här på att visa. Det här liksom. Det här är bara en enda. Ja, vi får se. Jag ska ställa den här fönstret till att ställa den där inne, där det är mest ljus. Jag vet inte. Så vart den halv, utan att se den. Oda. Lite större vart den i alla fall. Det måste bli större med den nya bladen sen. Och med den nya här nere. Nu kör vi den här röda, tänkte jag. Kontrast. Så någonting. Kommer nytt här också som ni ser. Två nya här kommer det. Här uppe. Ja, alldeles. Tack för att ni tittade.